Sala nummer 9, Linus Wernstam. Onsala, therefore, is the winner of Boys 16, Golden Cup 2014. Södertälje, Manar Jalka, Södertälje and Metin Gildrim, Södertälje. Big round of applause for the referees. Yeah.
this morning, the most is from Zina One. We want to picture the video in our bellies. Let's go to the glory for him. We turn the head to the after one, also on the bellies. So we have two hit. And the second one, the videos will go to 1-0. Hur känns det? Det känns jävligt bra faktiskt. Hur känns det? Jo, det känns bra. Vad är det bästa? Hur känns det exakt nu? Nej, ja, det är svårt att beskriva. Jag vet inte. Vi är lite lag och bara kommer in och vinner allting. Underbart. Grattis. Tack.